Helt talet. Okej. Det är väl bara att vi kan spela. Vi samlar.
Jag spelar nog den där i det här läget. Spännande på mig. Min lek är ju jävligt snabb. Den finns inte så snabbt. Men det tar, om den får kontroll snabbt, så är det garanterat att vinna. Men får den inte kontroll snabbt så förlorar jag väldigt snabbt istället. Ja. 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 Ja